Jakob Forssmed hoppade in lite snabbare än planerat för att vikariera för Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch Thor. Men korridorerna i riksdagshuset är kanske mer hemmarena för honom än för henne. Han har ju fördelen gentemot sin chef att han är riksdagsledamot. Det närmaste halvåret är det han som i första hand kommer att svara utåt för partiets politik. Vad säger du om den politiska debatten i Sverige idag? Hur mår den? Så där får man nog säga. Jag tycker vi behöver höja oss ett snäpp. Vi behöver prata mer om, både beskriva tydliga problem men också ge bättre svar än vad vi gör idag. Idag blir det mycket diskussion om spel och allmänna beskrivningar om läget i samhället. Vi behöver bli mer konkreta, mer tydliga med vad vi vill. Var finns partiernas berättelser? De tydliga signalerna om var partierna vill styra Sverige? Det är en fråga som hörs då och då. Vi har ett samtal just nu som jag tror gör väljare frustrerade och kanske lite förvirrade. Vi behöver komma tillbaka till och diskutera vilka är problemen, hur ska vi lösa dem, vilket samhälle vill vi ha, hur ser vi till att få ett samhälle som bygger familjer, civilsamhället starkt. Nu är du partiledare under några månader. Kan du fixa en Forssmed-effekt i partiet? Ja, det vore väl bra, men det är politik, ett lagarbete, och det är ett långsiktigt arbete som vi gör med sikte på valdagen, och jag hoppas kunna bidra på med det lilla jag kan.